33.05. Ska titta. Den maximala syreupptagningen förändras när man blir äldre. Diagrammet visar syreupptagningsförmågan hos personer i åldern 4-65. Vi tittar, vilken syreupptagningsförmåga har en 30-årig kvinna? Om vi ska titta på 30-årig kvinna så tittar vi på den här. Så har vi socialiser, ja, inte riktigt 2. Man kan skriva C, I, A då. Man kan skriva cirka 2,0 liter per minut. Varför skriver jag cirka? Det kan vara mer än 2. Ja, det ser ut så i alla fall. B. Vad är B? Vid vilken ålder är mannens syreupptagningsförmåga som högst? Vi ska titta på den där då. Punkten. Så tar vi. Så har vi, om det här är med, det här är 20. 10. Och i mitten där är. Ja. Ja, det kan vara cirka 16. Nej, det kan inte vara 17. 17 år. Och så har vi C. När är kvinnans syreupptagningsförmåga 2,0 liter? Så om vi tittar på den här. Så pratar vi om den här punkten och den här punkten. Nej, det var inte det. Det var mer än på den där. Det är lite svårt där. Där är det. Ja, där. Så om vi tittar på den här då. Vi tittar på den. Så det är 12 kanske mellan. Han är vid, kanske inte mellan, vid cirka 12 år och vid cirka 35 år. Och sen D, vid vilken ålder ökar mannens syreupptagningsförmåga snabbast? Så om vi tittar på den punkten till den där punkten. Ja. Därför här är det 15. Ja. Så jag skulle säga vid. Eller mellan. Inte vid den här gången. Mellan 10 år. Och. Ja, där är 15. Där är 15 emellan där. Ja, 13 år. Vad säger facit? Facit säger så här. Vad är det? 33.05. 2,5 liter. Därför jag skriver cirka där. 18 skrev de. Därför jag skrev cirka där. Ungefär vid 12 respektive 35. Då hade vi fått det rätt. Mellan 10 och 14. Jag hade skrivit 13. Det är svårt att se exakta värdet där, men ungefär. När så här på nationellt prov så skriver de någon intervall. Så det finns ingen exakta svar, men intervall. Så om ni ingår i det där intervallet så får ni rätt ändå. Så det behöver ni inte oroa, ni får exakt samma som finns i facit. Nära i alla fall fick ni.